Paula Rettor, activista pro derechos humanos, acaba de regresar hace 2 semanas, 3 semanas prácticamente, de Cuba, después de visitar alrededor de 17 familias de los prisioneros de conciencia, familias que son parte, que forman parte del Fondo de Prisioneros Políticos de Cuba, un fondo en común entre el CILC y el Centro Internacional Demócrata Cristiano. Paula, cuando quieras. Okej, jag ska bara försöka få igång mina bilder här. Ja, eftersom jag inte kan spanska så får det bli på svenska det här. Och anledningen till att jag är här är helt enkelt att jag har engagerat mig i fonden för Kubas politiska fångar. Mitt namn är Paula Rettor, jag sitter också i styrelsen för CILC. Och nu så kommer vi, eller jag och en ung liberal som heter Ingrid Broman, kom tillbaka från Kuba för bara en månad sedan. Så att vi var där relativt nyligen. Jag ska se om jag kan få upp mina bilder. Så, Kubas politiska fångar, som sagt, det är en fond som inrättades på initiativ av dels ett antal kubanska flyktingar i Sverige, dels CILC under 2003. Nu drivs den också tillsammans med KIK, som är Kristdemokraternas motsvarighet, vilket vi är väldigt glada för. Och vi samarbetar med att stödja moraliskt och till viss del ekonomiskt 17 politiska fångar, familjer och fångarna på Kuba. Och det här stödet vid sidan av, så att säga, ja, rent praktiskt så går det till så att det sker en insamling av pengar till en fond som vi sedan hjälper de här familjerna med. Men det blir lätt så mycket fokus på den delen. Det vi märkte när vi var där och reste runt och besökte var ju verkligen att själva besöket är en väldigt viktig del för de familjerna vi besökte. Många av dem är ju väldigt utsatta. Samtliga de här 17 familjerna är då sådana som har en familjemedlem som fängslades 2003 som samvetsfånge. Och det kan vara, klarar man förbereda sina resor. Det går då 2 resor per år, en som KIK organiserar, en som CILC organiserar. Och där man i då CILCs fall i alla fall packar ryggsäcken full med Slönas till Kuba. Vi hade med oss ungefär 20 kilo av tidskriften med Kuba. Jag var ganska glad att det är så pass många svenska turister som reser till Kuba så att de inte är extremt intresserade av varje persons bagage. För att jag kanske skulle haft lite svårt att förklara varför jag har, ja, sådär 60 tidskrifter som jag inte ens kan läsa själv. Om de verkligen skulle börja ställa frågor. Vi slapp alla sådana frågor, tack och lov. Vi hade också med oss lite små saker i form av pennor, block och liknande, framförallt till familjemedlemmar som går i skolan fortfarande. Jag ska försöka prata lite långsammare så översättningen också hinner med. Jag tänkte inte alls på något sätt gå igenom alla 16 familjerna, även om det vore intressant, så tror jag att ert attention span inte är så stort. Och dessutom så behöver vi göra annat också. Så jag tänkte mer slå ner på ett par familjer och beskriva dem lite mer och hur situationen för dem är just nu, 6 år efter det, att, eller 6,5 år efter det att deras familjemedlem fängslades. Tänkte då börja med den här bild som kanske svenskar har av Kuba, hur det är och hur en kontrast det blir. Jag tror att turister var från Sverige, både den här bilden och den här bilden av Kuba. Och egendomligt nog så finns det de som besöker den av båda skälen. Både för stränderna och för Che. Vi fick väl se en bild därutöver, tack och lov. Här har vi den första familjen som jag tänkte prata lite mer om. Och det är
familjen till Diosdado González Marrero och hans fru Alexandrina tillsammans med parets son. Och när vi träffade dem så var det intressant att se hur hemskt de tyckte att verkligheten var. Hur mycket värre de uppfattade att det har blivit snarare än bättre under Raúl. Men också se hur de fortsätter att vilja kämpa och anstränga sig. Sonen var tvungen för några år sedan att sluta sin utbildning därför att han inte fick fortsätta. Han jobbar idag för katolska kyrkan eftersom det är det enda jobb han kan få med tanke på att hans pappas politiska engagemang. Alexandrina är aktiv i Kvinnor i vitt och försöker resa till Havana men även att lokalt där de bor bedriva ett politiskt arbete. Det har lett till vissa attacker och de blev bland annat slagna i maj i år när de vitklädda gick till kyrkan. De är mycket övervakade samtidigt som Alexandrina ändå känner att de flesta av grannarna stödjer dem i deras åsikter. Även om de är rädda och inte vågar vara aktiva. Hon brukar till exempel visa en video från damerna i vitt för grannarna. Och de flesta upplever hon ändå ge ett stöd. Även om många är rädda så gäller det väl inte den här familjen. Med tanke på att detta är vad som vi hittar på ytterdörren. En instruktion när man ska gå och besöka folk är ofta att jag försöker parkera bilen en bit bort. Var lite diskret. Det besked vi fick från dem var här kan ni ställa bilen framför. Folk kan läsa skylten. De vet vad vi står för. De politiska fångar som annars det officiella Kuba pratar om är ju inte de politiska fångar och samhällsfångar som vi kämpar för. Utan det är ju de fem som sitter dömda i USA. Och vid flera tillfällen under den här besöken så har ju diskuterats möjligheten att göra någon form av utbyte mellan samhällsfångarna på Kuba och de fem som sitter fängslade. Det besked vi verkade få dock var att det är inget som samhällsfångarna är intresserade av ens om det skulle gå. De är oskyldiga och vill inte, inte bytas mot skyldiga. Vilket är en beundransvärd hård attityd. Men det visar att de fortfarande är en hög moral. Som svensk och van vid ett ganska öppet samhälle, van vid mycket reklam, så är det lite av en chock, och det vet säkert väldigt många av er, att komma till ett land där det inte finns någon kommersiell reklam, men politisk reklam överallt. Och just dessa revolutionsskyddskommittéer var en av de saker som alltid mötte oss, eller som familjen alltid pratade om, och som övervakning och kontroll av deras verksamhet. Och alla fångarna i någon form lider ju av olika sjukdomar på grund av situationen i fängelset. Och i vissa fall så har det inte hänt så mycket, i vissa fall så har det blivit väldigt mycket sämre. En av dem vars verksamhet har blivit, eller som vars hälsa har blivit sämre, är Blas Geraldo Reyes. Där är hans fru Isel. Han i början av Blas period i fängelset så satt han i en mörk cell och fick inte gå ut överhuvudtaget, och då började ett antal hälsoproblem. Under det senaste året så lider han allvarligt av diabetes, vilket gör att han klarar sig helt enkelt inte på den kost som serveras i fängelset. Det gör i princip ingen. Men han har behov av extra kost, vilket gör att Isel varje vecka bär mat till fängelset för att Blas ska få i sig tillräckligt med föda helt enkelt. Hon måste gå flera kilometer för att göra det, och hon kan inte lyfta med någon eftersom folk inte vågar eller vill ge en skjuts sträckan till fängelset. Hon var nog nästan den mest uppgivna och den som lider svårast av situationen, har